Välkomna tillbaka till Moderaterna Live härifrån Conventum i Örebro på Moderaternas arbetsstämma. Nu har jag fått hit en ny gäst, Katarina Brännström, riksdagsledamot från länet. Välkommen. Tackar. Mm. Du har ju blivit utsedd till talesperson för partiet i äldrefrågor. Jag är ju själv på hemmaplan, jobbar jag ju också med äldrefrågor eftersom jag är ordförande i omsorgsnämnden. Men jag tänker så här att många känner att äldrefrågor, det är mest fråga om hemtjänst och färdtjänst och äldreboenden eller särskilda boenden för äldre som det heter. Men det är ju så få av alla som är äldre som faktiskt omfattas av just det här med när samhället behöver så att säga komma in och hjälpa människor. Mm. Äldrepolitiken måste ju vara mycket mer än så. Absolut. Och dessutom en fråga för hela landet. Ja, det är det ju. Och det, jag tror att det är vanskligt om vi tror att så fort vi ska prata äldrefrågor så pratar vi bara om problem och utmaningar och kostnader och sånt. Tvärtom så måste vi ju lära oss att se 65 plus, som vi nu får kalla dem så, som en tillgång till vårt samhälle som kan tillföra väldigt mycket. Och väldigt många vill ju jobba vidare. Ja. Vi vill att människor ska jobba vidare. Om inte annat så man ska få en bättre pension för att man behövs i samhället. Jag har själv till exempel kusiner som är över 70 år och går in och jobbar som sjuksköterska. Jaha. Därför att de behövs. Det finns en kris i både när det gäller sjuksköterska och det är kris bland lärare. Jag var ute på Norrgårdsskolan och undervisade här nyligen. Och då träffade jag pensionerade lärare som var inne och jobbade. Ja. Glada och pigga och verkligen var en tillgång. Så det är någonting vi måste liksom tänka positivt om äldre och inte bara problem och som du säger vård och omsorg. För det är alltså tiden efter 65, den är ju väldigt lång idag. Ja. Alltså när pensionsåldern, eller rättare sagt pension infördes i Sverige, allmän pension. Ja. Då var ju medellivslängden 61 år. Och ja, inte ens det. Nej. Och jag menar att då var det inte så där hemskt många ändå som faktiskt levde så särskilt länge efter de där 65. Och den finns fortfarande kvar och idag så lever vi till över 80. Ja. Och det innebär att den där tiden blir längre och antalet människor som uppnår den där åldern blir ju för varje generation också betydligt fler. Och det innebär ju att det här är ju, alltså snacka om framtidspolitik. Alltså, absolut. Det är ju här den stora framtids... Vi kan inte blunda för att det är så många fler som blir äldre. Fram till 2050 så är det liksom, 2040 är det, så är det en halv miljon som kommer vara äldre än 75 år, fler än vad vi har idag. Ja. Så det är klart att det är en utmaning för samhället. Men om vi då ska klara av det, då måste vi ju se att när man är 65 och kanske fram till 75, när man är en aktiv ålder, pigg och frisk som väldigt många är, så ska man vara med och bidra till samhället. Mm. För det är ju det som behövs. Ja. Och tyvärr så tycker jag att man har tänkt bort mycket av det, den kraften som är. Och väldigt många människor väljer att gå hem för tidigt. Mm. Alltså snittåldern när folk går i pension idag är ju fortfarande på drygt 63. Ja. Fast vi säger att man ska jobba längre. Mm. Och om människor bara visste att om de jobbade de där åren extra istället för att gå vid 64, att gå vid 67 till exempel. Så betyder det jättemycket i ökad pension. Mm. Livsvarigt. Ja. Och just eftersom vi lever längre så behöver man ju den här pensionen under en längre det tid. Det gör man. Också. Och det kostar att vara ledig, ska man också komma ihåg. Ja, men så är det ju. Så att det är viktigt att vi stimulerar fler till att arbeta. Att vi ser till att människor kanske jobbar inom de tjänster som vi tycker att många äldre behöver. Mm. Alltså den nya RUT-reformen som vi har föreslagit i Moderaterna, den är ju mycket mer breddad när det kommer till tjänster. Man kan kalla det för ett hemavdrag idag faktiskt. Mm. För det är mycket man inte klarar av kanske när man inte kan gå upp på en steg eller åka flytta en soffa eller någonting. Massa tjänster som behöver göras. Och utökar vi RUT-avdraget och dessutom höjer det till 75 000, då har du ju jättemånga pigga seniorer som kan jobba i den branschen. Med lite sån här seniorfixartjänster och sånt här. Ja. Och då förenar vi liksom två bra idéer i det. Ja. Mm.
Jättebra. Vad roligt att du kom hit. Mm. Ha det så bra här fortsättningsvis på stämman, så kanske vi får möjlighet att återkomma och prata om lite andra jag frågor också. Jag pratar gärna om äldre frågor, ja. Så det gör jag. Vad härligt. Tack Ulf. Tack för att du kom. Tack, och tack så hemskt mycket för att ni lyssnade och tittade.